Det har gått precis 60 år sedan den där midsommaren då Nazityskland gick till anfall mot Sovjetunionen i det största krigsutbrottet någonsin i historien. Och Sverige var som en igelkott någonstans hoprullad med taggarna åt alla håll. Jag har nästan inga minnen från den tiden. Möjligen kan jag se framför mig en blå gardin, mörkläggningsgardin. Men du är ju några år äldre, du måste ha egna minnen. Ja, det har jag faktiskt inte så väldigt mycket, men jag var 18 år då, alltså ungefär i samma ålder som många av de här tyska soldaterna som gick ut i kriget, och ryska också för den delen. Men vad jag minns framför allt, och det har jag ett väldigt starkt minne av, det var de här oerhört stora svarta rubrikerna när själva anfallet kom, det kommer jag ihåg. Idag är det ju många som tycker att vi var fega, att vi utförde drängtjänster som vi inte hade behövt göra. Tycker du att det är så, eller är man efterklok när man säger det? Jag tror att det är mycket efterklokhet. När man har facit så är det lätt att säga att det är klart att tyskarna, när de gjorde den här enorma insatsen och kastade in massor med divisioner för att försöka besegra Sovjet ganska snabbt, att de då inte hade krafter att kasta in och försöka erövra Sverige, detta stora land. Det är lätt att säga efteråt, men på den tiden tedde det sig inte så. Det var inte så lätt att föra det här sakliga resonemanget då i den situationen som var. Okej, tillbaka då. 60 år i tiden, de 4 dagar som skakade Sverige. En dramadokumentär med Ernst Hugo Järegård som Per Albin Hansson. Nå, vi har studer, min fru. Ni som var med redan under kriget minns kanske adressen. Ålstensgatan 40. Här bodde Sveriges statsminister Per Albin Hansson. För 46 år sedan, en midsommarvecka, hade Per Albin Hansson skickat iväg sin Sigrid till sommarstugan ute på Ingarö. Själv stannade han kvar i stan. Man ska inte dubbla i onödan. Kleverknäckt. Strax före klockan 1, natten mot den 22 juni 1941, dagen före midsommarafton. De har spelat bridge i 5 timmar snart. Om 10 minuter kommer de att bryta upp. Samtidigt på Grand Hotel i Saltsjöbaden. En gäst från Berlin bakar i en av sviterna. Han har väntat här i 2 dygn på den här natten. Jag städade undan och kom i säng vid 2-tiden på söndag morgon. Kvällen förflöt utan särskilda underrättelser. Det var Per Albin Hansson kom att skriva i sin dagbok. Per Albin Hanssons dagbok är en av de källor som ligger till grund för den här filmen. Men det var inte bara statsministern som förde dagbok. Det gjorde många andra av aktörerna. Dessutom finns det många andra dokument som kastar ljus över midsommarkrisen.
tystnad om alla radiosändare. Das Haus des Rundfunks. Die Übertragung der Führerproklamation über alle deutschen Sender wird vorbereitet. Für Volksaufklärung und Propaganda. Reichsminister Dr. Goebbels verließ die Proklamation des Führers. Deutsches Volk, in diesem Augenblick vollzieht sich ein Aufmarsch, der in Ausdehnung und Umfang der größte ist, den die Welt bisher gesehen hat. Karl Schnure, tyskt sändebud i Stockholm. Det är den här radioutsändningen han suttit och väntat på i sin svit på Grand Hotel i Saltsjöbaden. För Karl Schnure har ett uppdrag. Von Ostpreußen bis zu den Karpaten reichen die Formationen der deutschen Ostfront. Ich habe mich deshalb heute entschlossen, das Schicksal und die Zukunft des deutschen Reiches und unseres Volkes wieder in die Hand unserer Soldaten zu legen. Möge uns der Herrgott gerade in diesem Kampfe helfen. In den frühen Morgenstunden des 22. Juni trat die deutsche Wehrmacht in breiter Front zum Angriff an, um die heimtückische Bedrohung des Reiches und Europas durch die bolschewistischen Verräter abzuschlagen. Tills nu har de varit förenade i en pakt. Men nu har Hitler bestämt sig för att krossa Sovjet. 3 miljoner man och 20 pansardivisioner går till anfall längs en front som är 250 mil lång och sträcker sig genom praktiskt taget hela Europa. Det är det väldigaste krigsutbrottet någonsin. Kalla in regeringen klockan 8. Och de som är kvar i stan. Det har gått exakt 2 timmar sedan de tyska trupperna satte sig i rörelse. Men den svenska statsministern tänker sova åtminstone 1 timme till. Snälltåget nummer 17 mot Malmö avgår 07.40 från Stockholm central. Per Edvin Sköld är på väg ner till Skåne över midsommarhelgen. Det är så här Sveriges försvarsminister får reda på att tyskarna marscherar österut. Sköld ringde mig försiktigtvis och fick stanna, skriver Per Albin Hansson i sin dagbok. Albin Hansson har haft flera telefonsamtal den här morgonen. Bland annat har flygkommandot ringt. Det har inte blivit tid till frukost. Nu är det dags att ta spårvagn från Ålsten in till stan, som vanligt. Och medan 12:ans spårvagn skakar in mot Tegelbacken
sitter två representanter för Nazityskland i en bil på väg mot Gustav Adolfs torg. Klockan 8:30 kommer den tyske ministern i Stockholm, prinsen av Wied, och Hitlers speciella sändebud, Karl Schnorre, till arvfurstens palats. Inne på utrikesdepartementet väntar Christian Günther, den svenska utrikesministern. Det enda ställe i närheten av kanslihuset som serverar en hygglig frukost en söndagmorgon är Centralens restaurang. Ännu är det ganska få som känner till vad som hänt, även om Stockholmstidningarna har fått in nyheten i sena upplagor. Per Albin Hansson har skickat iväg de övriga statsråden på ett par timmar. Nu väntar han först och främst på nyheter från Günther om vad tyskarna vill. Det enda beslut man fattat så här långt är att inte skjuta skarpt mot främmande flygplan som kommer in över svenskt territorium. Tyskland och Sovjetryssland befinner sig sedan tidigt i morse i krig med varandra. Klockan 4:30 uppläste riksminister Goebbels i den tyska radion en proklamation från rikskansler Hitler till det tyska folket. I denna heter det bland annat: i detta ögonblick försiggår en uppmarsch som är den största världen någonsin skådat. Tyskarna marscherar mot Ryssland på en front av 24 400 kilometer, vilken sträcker sig från Finland i norr till Svarta havet i söder. Vidare heter det i proklamationen: det bolsjevikiska Moskva önskar... 9:05. Efter väderleksrapport och meddelanden. Det är tiden för nyheterna från TT på söndagmorgnarna. Det är först nu svenska folket får reda på att Tyskland går till anfall österut. För några av de svenska statsråden och för merparten av riksdagsmännen är det här den första uppgift de får om den dramatiskt förändrade krigssituationen. Också att rädda hela den civiliserade världen från bolsjevismens dödliga faror och bana väg för ett sant socialt framåtskridande i Europa. Auf Wiedersehen, Ihre Exzellenz. Wir sehen uns also spät. Ja, auf Wiedersehen, meine Herren. Inte förrän strax före 10 lämnar prinsen av Wied och Schnorre utrikesdepartementet. På svensk sida har Günther biträtts av kabinettssekreterare Erik Boheman. Över 1,5 timme. Ja, det började med att ministern menade att stämningen i Tyskland mot Sverige hade sjunkit. Inte till noll, utan under noll den här våren. Men nu var det i den vänskapligaste anda som Schnorre hade kommit tillbaka. Ja, Schnorre var här senast i maj. Det är en rätt sinister envoyé, Karl Schnorre. Tyskland förväntar sig en positiv inställning till tysk-finska saken. Sveriges hållning blir avgörande för förhållandet mellan Sverige och Tyskland i framtiden. Varsågod. I korta drag kräver tyskarna tillstånd för överflygning av svensk territorium av enstaka flygplan och användandet av det svenska telekommunikationsnätet för tysk teletrafik. Så gäller det minspärrar som ska komplettera det tyska och förbud för sovjetiska krigsfartyg att passera genom spärrluckorna. Överhuvudtaget så krävs att Sverige ser till att den svenska skärgården inte kan utnyttjas som baser av ryska ubåtar. Vad man kräver... Vad man kräver
är alltså genomtransport av en division tyska trupper från trakten av Oslo till Finland, där det ska sättas in i kriget mot Sovjetunionen. 18 000 soldater med utrustning, med vapen. Kan man inte transportera sjövägen? Det är undersökt. Kom inte på fråga. Nu handlar det bara om transport på järnväg, flera tåg per dag, minst 9 dagar genom hela Sverige. Och när har hon begärt att få besked? Ja, det är inte frågan om timmar, men nästintill. Vad händer om vi säger nej? Ja, jag kan bara citera Karl Schnorre. Att kalla ett svenskt nej en ovänlig handling vore för lite sagt. Mer? Hitler skulle uppfatta ett nej som om Sverige önskade att Tyskland misslyckades med att krossa bolsjevismen. Sommaren 1941 har den tyska krigsmakten skaffat sig greppet om stora delar av Europa. Den verkar vara oövervinnelig. Med förödande effektivitet och skoningslös brutalitet har den krossat motståndare efter motståndare. Segerrika trupper, hurrande människor. Tysk och segrare, det är samma ord. Och så är det här med Finland. Det är inte så länge sedan Finlands sak var Sveriges. Det var under vinterkriget 1939-40 när Sovjet gick till anfall. Sådana här bilder har etsat sig fast hos många. Men trots allt hjältemod, trots Kiantajärvi och Suomussalmi, gick det till slut inte att kämpa ensamt emot det väldiga Sovjet. Nu verkar det som Finland ute efter revansch för den här hemska vintern. Och Sverige minns Ratevägen och minns att Finlands sak är vår. Och ett nej till Tyskland skulle faktiskt kunna leda till att Sverige och Finland hamnar på motsatta sidor i storkriget. Och det är någonting som skulle uppfattas som absurt av en stor del av den svenska opinionen. Men kraven på transitering kan inte vara förenliga med strikt neutralitetspolitik. Nej, naturligtvis inte. Men man måste komma ihåg att man hade fruktat hårdare krav. Och vad innebär det? Ja, krav på Gotland, till exempel. Att få använda Gotland som en framskjuten bas i Östersjön. Så att på UD drar man en lättnadens suck? Nej. Men det är inte fullt så illa som man trodde. När Karl Schnorre säger att ett nej är mer än en ovänlig handling, vad innebär det konkret? Militärt, till exempel, är det ett krigshot? Ja. Det går ju inte att utesluta. Och vad som i så fall skulle hända vore ett koncentrerat flygangrepp mot svenska centra. Men troligare är väl att man drar den slutsatsen att Sverige, eller i alla händelser nuvarande regimen i Sverige, kommer att räknas till dem som måste likvideras förr eller senare. Så, oder so. Så och så. Och det enda som i så fall skulle kunna rädda Sverige vore att kriget mot Ryssland misslyckades, blev en motgång. Eller att västmakterna fick initiativet. Och inget av de alternativen förefaller ju särskilt sannolikt. Så UD kommer att rekommendera ett ja då? Om du frågar mig så tror jag att ett ja är lättare att hantera än ett nej. Och framförallt mindre farligt. Schnorres budskap har gått hem.
ovanligt obehaglig person, Karl Snorre. Beskyddande, nedlåtande, sliskigt vänlig och övermaga. Samma gång. Statsministern på väg upp till slottet. Gustav V har redan tidigare kallat upp Günther. Vad som sägs här på slottet och hur det uppfattas kommer att få stor betydelse för utgången av midsommarkrisen. Och knappt är det samtalet över förrän det är dags för ett annat möte, nu med regeringen i kanslihuset. Den tyske envoyén Schnurre och prinsen av Wied kom idag på förmiddagen tidigt upp på utrikesdepartementet. Vi överlämnade en Bara halva regeringen är samlad. De övriga statsråden finns spridda över hela landet, men är förhoppningsvis på väg till Stockholm, kallade telefonledes tidigt på morgonen. Utrikesminister Günther redogör för de tyska kraven, men den kanske viktigaste informationen rör samtalet med kungen. Jag vill meddela att utrikesministern och jag idag varit upp hos kungen och dryftat de tyska kraven. Kungen yttrar sig mycket bestämt för ett svenskt tillmötesgående. Han sa att han inte ville ta risken av en konflikt genom att vägra transvitering. Han kunde inte ta på sitt ansvar att landet riskerade att kastas ut i ett krig. Hellre tog han sin ställning i övervägande. Ja. Av det senare yttrandet förstod jag att han hellre avstod från tronen än att fatta ett, som han tyckte, tvivelaktigt beslut eller ödesdigert beslut. Det här är Per Albin Hanssons version av samtalet med kungen på slottet. En version som aldrig kommer att bestridas av Günther. Så kan samtalet alltså ha löpt. Men det kan också vara en färgad framställning för att påverka regeringen. Jag föreslår alltså allmän beredning imorgon klockan 10. KG Westman är bondeförbundare och justitieminister. Den här kvällen har han stämt möte med högerledaren Gösta Bagge. Det var en egendomlig bilfärd in till stan i morse. Masslakt och krig inte långt borta. Och här bara oändliga rader av cykelåkare. Många av dem i baddräkt. Vacker och sorglös ungdom åkte förbi i årets ljusaste tid. Annars kom det väl inte som någon överraskning precis. Vare sig krigsutbrottet eller kravet på transitering. Om inte tyskarna läckte avsiktligt. Det är jag ganska övertygad om. För att bereda mark, så att säga. Det fanns nog de som trodde på hårdare krav än så här. Men det är självklart, enligt min mening, att vi måste acceptera transiteringen. Ingenting vore väl olämpligare ur svensk synpunkt än att hindra kriget från en god utgång. Lek bara med tanken att Finland med tysk hjälp skulle lyckas återskapa de gamla gränserna österut som Gustav Adolf tog upp. Medan Sverige bara stod passivt. Eller ännu värre, reste motstånd. Det vore sorgliga perspektiv. Och runt omkring alla de agerande har det sett ut så här. Den här dagen, den 22 juni 1941. Dagen före midsommarafton. Ett sommarsverige i fred. En idyll, men med kriget på hugg bara några timmar bort.
Regeringen samlas tidigt på midsommarafton. Det är en samlingsregering med representanter för alla partier utom kommunisterna. 6 av de 15 ledamöterna är socialdemokrater och en av de allra tyngsta i regeringen är den socialdemokratiske finansministern Ernst Wigforss. Den enda som inte är politiker är yrkesdiplomaten Christian Günther. God morgon, mina herrar. Jag hälsar er alla välkomna till denna i all hast sammankallade allmänna beredning. Som ni alla vet vid det här laget har utrikesledningen uppvaktats. Det blir ett långt möte. I det rika källmaterialet dyker nyckelrepliker och meningsutbyten upp som ger en tydlig bild av motsättningarna inom regeringen under de här dagarna. Ett avslag skulle medföra att Tyskland betraktade oss som en av de ovänligt sinnade makter som står i tur att likvideras vid den kommande nyordning i Europa. Med hänsyn till det intryck det skulle göra i Tyskland vore det en oklok politik att nu svara nej och sedan under trycket av hot svara ja. Jag vill också tillägga. Günthers linje är alldeles klar. Sverige måste gå tyskarna till mötes. Ingen har så här långt rest invändningar mot ett ja till de tyska kraven. Den första som gör det är Ernst Wigforss. Jag vill understryka de farliga konsekvenserna av att tillmötesgå transiteringskravet. Jag menar att det skulle placera oss i Tysklands händer. Vad vi måste dryfta är hur vi ska rädda vår moral. Och då blir frågan, ska vi böja oss för hot eller våld? Och enligt min bestämda uppfattning ska vi inte böja oss för någonting annat än våld. Ett beslut att i detta läge bifalla transitering av tysk trupp gör oss till deltagare i kriget och innebär i förlängningen ett erbjudande om baser i Sverige. Det enda sättet att samla nationen och hålla oss utanför kriget är att inte ge tillstånd till transitering. Det fråga man måste ställa sig i detta läge är givetvis, vad vinner vi då genom en eftergift? Jo, vi vinner att vi inte blir ockuperade. Det är naturligtvis av värde om stormen blir kort. Men eljest betyder det att vi godvilligt inordnar oss i den tyska nyordningen. Det är enligt mitt förmenande bättre att göra motstånd och låta sig ockuperas. Det skulle stärka den svenska nationalkänslan. Man ska icke godvilligt låta sig göras till träl. Men det krävs enhet för att hålla emot. Och finns inte denna enhet, är det måhända bättre att låta de tyskvänliga överta ledningen och ansvaret. Jag vill varna försvarsministern för att leka med tanken på ockupation som någon slags moralisk hästkur. Det kan nämligen mycket väl bli en hästkur till döds. Den här frågeställningen skulle se annorlunda ut om bara Ryssland och Tyskland krigade inbördes. Men nu är det ofrånkomligt att även Finland dras in. Och den centrala frågan blir då, vill vi stödja Finland eller inte? Att säga ja av fri vilja och med motiveringen att det är för Finlands sak, det är mindre demoraliserande än att vi tvingas säga ja på grund av ytterligare påtvingningar från Tyskland. Vi kan inte komma ifrån att inställningen till Finland är direkt avgörande. Där är jag ense med justitieministern. Jag menar att det är orimligt att föreställa sig en framtid där vi har lagt hinder i vägen för Finlands försvarskraft mot Sovjetunionen. Och det är närmast absurt att gå till ett eventuellt krig mot Tyskland av det skälet. Skölds och Wigforss inställning betraktar jag som ett avancerat nationellt självplågeri som kan få mycket betänkliga följder. Ja, här talas i det varmaste ordalag om Finland och om vårt ansvar för broderfolket i öster. Men vi får inte glömma att striden står mellan Tyskland och Ryssland. Och det är det som är den egentliga frågan. Och vi får inte glömma att man får inte skjuta Finland i förgrunden. Nu gäller det den stora striden och det är där som vi är på väg att ta ställning. Och jag upprepar det jag sagt tidigare. Vi får inte falla i Tysklands händer.
Jag vill framhålla att det ingalunda är frågan om någon tyskvänlighet att säga ja. Det handlar istället om renodlade svenska intressen. Och det är viktigt att socialdemokraterna tar sitt ansvar i regeringsarbetet. Om socialdemokraterna skulle gå ur regeringen skulle det vara en svårare kris än en abdikation. Sammanträdet visar att det kommer att bli svårt att uppnå enighet inom regeringen. I det borgerliga lägret är en klar majoritet för ett ja till transiteringen, även om det finns de som vacklar. Tre av de mest inflytelserika socialdemokraterna, Wigfors, Sköld och socialminister Gustav Möller, säger bestämt nej till transiteringen. Per Albin Hansson är mycket försiktig med att ta ställning vid det här första mötet med den samlade regeringen. Man får inget riktigt grepp om var han står. Diskussionen fördes utan hetsighet, summerar han i sin dagbok. Det är en sammanfattning som han är rätt ensam om. Vänner, nu värmer en sol igen, stor som aldrig tillförne. Sunnan spelar och smekt av den blommar det tyngsta törne. Medan på himlen målet går, grant som ett hägrande hacktornsnår. Vänner, nu vilar en dag på nytt, rosig i nattens sköte. Glänsande som om gestalt de bytt, skina vid detta möte. Jordens sjöar och fästets rund, allt står och speglar en bröllopsstund. Finland ist nicht mehr allein. Seite an Seite mit ihm steht die deutsche Wehrmacht im Kampf gegen die bolschewistischen Horden. Durch die Tundra geht es der finnisch-russischen Grenze entgegen. Der Polarkreis wird passiert. In immer kürzeren Abständen rollen die deutschen Truppentransporte heran. Deutsche und Finnen sind Waffenbrüder geworden. Überall wird unseren Soldaten ein herzlicher Empfang durch die finnische Bevölkerung bereitet. En lunchtimme midsommarafton 1941 i en liten lägenhet i Stockholm. Fick jag tillfälle att vara någon timme samman med M, skriver Per Albin Hansson i sin dagbok, där M står för Margareta. Om en halvtimme ska utrikesnämnden sammanträda. De borgerliga partiledarna använder lunchen till förberedelser. Per Albin Hansson tänker gå direkt från Margareta upp till slottet och kungen. Tiden går fort hos dig. Gustav den femte har just fyllt 83. Enligt grundlagen har han mycket lite makt. Men det hindrar inte att han fortfarande uppfattar sig som en handlingskraftig statsman, en som står vid rodret när det stormar. Den gamla regenten som förväntas syssla med representativa plikter har vid flera tillfällen under kriget uttalat sig offentligt så att man förstår att han har sympatierna på tysk sida. Kronprinsen däremot uppfattas som klart västmaktsvänlig. Kungen och kronprinsen kommer båda att delta i utrikesnämndens möte. Kungen kommer att instämma när Günther kräver ett svenskt ja till transiteringen. Egentligen har kungen inte rätt att yttra sig i utrikesnämnden. Men det här är en tid för undantag. Stämningen i nämnden. Och det gick väl ungefär som man kunde vänta.
alla, nästan alla borgare var för. Medan de tunga socialdemokraterna som Sandler, Fugt, Undén, de var emot. Undén, han skrev inte orden. Han menade att ett helt folks moral stod på spel. Innebär det att hela socialdemokratiska partiet är emot? Det kan jag inte svara på än. Men en sak är däremot helt klar. Det går icke att få en total uppslutning kring ett svenskt nej. Är det en förutsättning för att regeringen ska säga nej? Ja, jag vill inte svara på den frågan än. Vilken roll har kungens hot om abdikation spelat? Det har naturligtvis haft sin betydelse. Och kungen uttalade sig också idag på utrikesnämndens möte. Det vill säga han instämde med Günther. Han var för transitering. Men det intressanta var att också kronprinsen uttalade sig. Och han instämde med kungen. Men det speciella med kronprinsens lojalitetsförklaring är att det rycker undan mattan för alla de som hade tänkt sig att kronprinsen skulle kunna efterträda en abdikerande konung. Högerledaren Gösta Bagge berättar i sina dagboksanteckningar om ett efterspel till utrikesnämndens sammanträde. Av hans formuleringar förstår man att det slog gnistor kring en av de socialdemokratiska ledamöterna, Ivan Pauli. Jag förstår inte hur man ska kunna tala om neutralitet i fortsättningen. Mig förefaller det som vissa ledande socialdemokrater spelar ett dubbelspel bara för att kunna sitta kvar i partiledningen. Men vadå dubbelspel? Borgerligt apspel skulle jag vilja säga. Och kungen har det med er, som vanligt. Kan vi vänta med den här diskussionen? Såg ni minnena? Majestätet satt som en citron så fort sossarna talade. Annars var det bara nickanden och gillanden. Ja, det var Per Albin som lät honom uttala sig, men han skulle inte ha låtit honom göra det. Ni har kapitulerat inför den tyska översittarfasonerna. Och jag har aldrig suttit med i en mer tyskvänlig församling. Och högern är värst! Det här har ingenting med tyskvänlighet att göra. Den svenska igelkotten, va? Med taggar åt alla håll. Så räcker det att det kommer en tysk jävla rev och pissar på den. Så lägger den sig på rygg. Det är en fantastisk midsommarafton i Sverige. En av de varmaste, en av de vackraste. I radions grammofontimme spelas intåg i sommarhagen. Ulla Billqvists insjungning av En tapper liten krigare. En tapper liten krigare med sabel och gehäng sover efter dagens strid och drömmer i sin säng. Din pappa någonstans långt borta tjänar kung och land, och han längtar att en dag få ta din lilla hand. Och när han for du grät, men du sa till mor och far: det är väl bra för mamma att hon alltid hos sig har en tapper liv. Före dagsnyheterna ett viktigt meddelande till samtliga riksdagsledamöter. Det slutna sammanträde med riksdagen som tidigare utsatts äga rum fredagen den 27 juni hålls istället redan på onsdag den 25 klockan 11. De olika partigrupperna i riksdagen kallas till gruppsammanträden i morgon klockan 14. Dagsnyheter från TT. Den svenska regeringen sammanträdde... Exakt klockan 8 kommer 4 tyska transportofficerare till järnvägsstyrelsens lokaler i Stockholm för att diskutera järnvägstekniska problem kring transiteringen. Folgen Sie mir bitte. Vad tyskarna önskar är att på svensk järnväg och på svenska tåg få transportera den 163 divisionen Engelbrekt från Charlottenberg till Tornio.
Om den svenska regeringen medger transitering ska 115 tåg få användas med 4 tåg per dygn. Utspisning ska ske vid Laxå, Krylbo, Ånge, Vännäs, Jörn och Bodens södra. Och SJ tänker ta 2 miljoner för frakten genom Sverige av division Engelbrekt. Hur länge har ni kunnat koda, eller vad heter det, tyskarnas telegram? Det börjar med att tyskarna begär att få använda svenska telenätet för kommunikationen mellan Norge och Tyskland efter ockupationen. Ska vi se här borta? Så det går tyska telegram på svenska ledningar? Alltså? Ja, visst. Man har gått in med en galvanisk kontakt någonstans på västkusten. Och nu registrerar man alla signalerna. Här kommer de, på fjärrskrivaren. Och här kan du se hur telegrammen ser ut när klisterprinsessan har gjort sitt. Ja, det här var ju lättläst. Ja, inte sant. Och det var rena rappakaljan ända tills Arne Börling blev inkallad. Vid en matematikprofessor i Uppsala. Det tog honom en dryg månad att knäcka koden. Vill du försöka? Nej, tack. Jag tror jag avstår. Här ska du få se själva hjärtpunkten. Så här ser den ut. Det här är nycklarna som måste ändras på olika sätt dag från dag. Men när du har rätt nycklar, då är det bara att slå de tecken som kommer på fjärrskrivarna så får du klartext på tyska. Och det innebär att ni kan tyda varenda meddelande som sänds? Nej, det finns sådana som inte kan forcera. Men hittills år så har vi forcerat över 20 000 meddelanden. Hur många är det som jobbar med det här? Vi är 75 stycken här på Karlaplan 4, men då sysslar vi enbart med den tyska trådtrafiken. Vad innebär det att ni kände till tyska anfallet på Sovjet i förväg? Ja, visst. Inte när det skulle ske på timmen. Men att det skulle ske nu under midsommar, det visste vi. Verkar ju helt obegripligt. När man ser hur halva regeringen var spridd över landet. Och inte ett spår någonstans av mobilisering. Nej, det måste ju vara så. Vi ska misstänka att vi har knäckt koden för dem. Det här är nog den bäst bevarade krigshemligheten i Sverige. Nu till exempel före midsommar gick det ut en order att ingenting fick göras som kunde väcka tyskarnas misstänksamhet. Så de anade att vi visste vad som var på gång. Chaufförerna till exempel fick sin vanliga söndagspermission. Och försvarsministern var på väg hem till Skåne. Jag tror inte ens han visste vad som var på. En filmberichter bei der Arbeit. Überall zeichnen Brandfackeln den Weg des russischen Rückzuges. Kein Haus bleibt verschont. Die Bauern sind durch die Sowjethorden von ihren Höfen verjagt worden. Dörfer und Felder wurden in Ödland verwandelt. Den socialdemokratiska partigruppen har sammanträtt nära 5 timmar i riksdagshuset. En upprörd debatt har slutat med 2 omröstningar. Båda ska ligga som underlag för överläggningar med de andra partierna. Wigforss föreslog den ena omröstningen, Per Albin Hansson den andra. Det går en djup spricka inom den socialdemokratiska ledningen. I den här frågan har inte Per Albin Hansson sina närmaste män med sig. Jag förklarar mötet öppnat.
Beklagar förseningen. Vad gäller de överläggningar som just avslutats inom den sociala... De olika partigrupperna har sammanträtt var för sig. Inom högern har man enhälligt sagt ja till de tyska kraven. Socialdemokraterna har enat sig om att svara nej under förutsättning att man får de övriga partierna med sig. Bondeförbundet under ledning av Axel Persson Bramstorp har svarat ja. Folkpartiet är delat, men 2/3 är beredda att gå tyskarna till mötes. Den här öppningen av statsrådsberedningen leder till en rätt förvirrad debatt eftersom det länge är oklart hur Socialdemokraterna kommer att agera om de inte får enighet kring ett nej. Varsågod. Mot bakgrund av de skilda ståndpunkterna är jag benägen ifrågasätta om inte tiden är inne att låta upplösa det omaka äktenskap som samlingsregeringen utgör. Det bästa vore väl om de som är villiga göra eftergifter för de tyska kraven också fullständigt övertar det politiska ansvaret. Jag vill börja med att understryka det för alla utom försvarsministern uppenbara faktum att en positiv hållning i den här frågan ingalunda dikteras av tyskvänlighet utan av omsorgen om vårt lands säkerhet. Och jag förmodar att försvarsministern är en anhängare av parlamentarismens princip. Det har jag aldrig varit. Och det är jag icke. Försvarsministern må vara ett egensinnigt undantag. Men principen omfattas förhoppningsvis av många andra. Och enligt den så måste det socialdemokratiska partiet som har majoritet i båda kamrarna bilda ny regering om den gamla nuvarande sprängs. Jag vill inte sticka under stol med att det har uttryckts farhågor för att utrikesministern har varit alltför eftergiven vid vad det gäller de tyska kraven. Det har till och med befarats att ett första steg kan följas av nya eftergifter. Jag tror därför att det skulle vara till gagn för det fortsatt goda samarbetet inom regeringen om utrikesministern i fortsättningen icke ville gå med på nya eftergifter. Som herrarna säkert inser är det ogörligt för mig som utrikesminister att binda mig genom ett uttalande som berövar mig all handlingsfrihet i fortsättningen. Samtidigt är jag medveten om det allvarliga i de farhågor som har ventilerats. Det är ju nämligen en nästintill ohållbar situation som föreligger om regeringens största parti hyser misstro mot mig som utrikesminister. Under sådana omständigheter är jag beredd att ställa min plats till förfogande, även om tidpunkten för en sån ommöblering förefaller något olägligt vald, om jag får säga min mening. Jag vill för tydlighetens skull påpeka att ingen märkvärdig... Det är möjligt att Per Albin Hanssons kritik av Günther är ett spel för gallerierna. För vad som i fortsättningen händer är att statsministern vädjar om sammanhållning och på det sättet manövrerar ut oppositionen inom det egna partiet. Till och med Wigfors tycks resignera inför statsministerns sätt att hantera transiteringsfrågan. Jag skulle vilja fråga de borgerliga regeringsledamöterna om man från den kanten är villig att överta regeringsansvaret. Ja, enligt min mening skulle det vara en olycka av första ordningen om samlingsregeringen skulle spricka. Den regering som Wigfors här föreslår, den skulle kunna komma att misstänkliggöras. Och tyskarna skulle anse den som ett redskap. Och de skulle kunna komma att ställa allt mer långtgående krav på den. Med hänsyn till kungens och övriga riksdagsgruppers hållning ser jag ett avslag som praktiskt taget omöjligt. I detta läge kan jag tänka mig ett tillmötesgående under förutsättning att det blir ett engångsbeslut. Ja, jag hoppas att ni förstår vad den här eftergiften kommer att föra med sig. Den kommer att ha en moraliskt upplösande verkan på hela det svenska folket.
Det är en sådan stämpel som vi till varje pris måste undvika. Det måste betonas. Att det här... Så beslutar alltså regeringen att medge transiteringen. Men den replik som till slut etsar sig fast är statsministerns vädjan till den skarpt kritiske socialministern Gustav Möller. Vad ska det tjäna till? Ja. Vad ska det tjäna till? Frågar jag mig. Att vi i en sådan stund som denna är jävliga mot varann. Och packa ge sig av från det här stället. Jag har ingenting här att göra längre. Får jag stiga in? Ja, så. Idag har jag sett ett flagrant exempel på hur demokratin kan köras över. Statsministern? Per Albin har ett sätt att ta sig an svåra frågor som gör att han framstår som opartisk. Men den som lyssnar noga kan nästan alltid avgöra var han är hemma. Och nu var det tydligt att han var mest vån om att inte splittra regeringen i den här frågan. Men att han kunde vara så hänsynslös mot egna partiet är det som gör mig så upprörd. Men hade han kunnat agera på annat sätt? Utan att låta det gå till regeringskris? Ja, naturligtvis hade han kunnat göra det. För det första menar jag att det var orimligt att lägga upp omröstningen i riksdagsgruppen som han gjorde. Vårt parti måste ju kunna ta ställning i sakfrågan. Utan att snegla på hur de andra partierna gör. Och nu krävde Per Albin att vi skulle ta ställning till hur vi skulle göra om de andra partierna svarade ja. Och för det andra så sticker det in i ögonen som oriktigt att han inte i statsrådsberedningen lät de andra partierna ta ställning till vårt nej och ingenting annat. Då hade det blivit uppskov och förnyade diskussioner i partigrupperna. Men nu lät han överhuvudtaget inte det alternativet ha någon chans. Men det hade väl blivit samma beslut. Men enda skillnaden att det hade kommit imorgon istället. Nej, det är jag inte alls säker på. Nej, jag tror att om Socialdemokraterna bara hade haft beslutsamhet nog att hålla fast vid sitt nej så hade vi lika gärna kunnat få majoritet för ett nej i regeringen. Ja, men vad jag tycker är så märkligt i så fall är att ni lät Per Albin Hansson köra över det som han gjorde. Ja, det tycker jag också. Det är därför jag sitter här och funderar. Det är därför jag kastar papper omkring mig. Varför tog vi inte strid? Det tar över 3 dagar innan svenska folket får några som helst uppgifter om de tyska kraven på Sverige. När utrikesdepartementets kommuniké läses upp i radio är händelseförloppet tillrättalagt. Svenska riksdagen har som förut omtalats idag haft hemliga sammanträden för att behandla det genom de nya krigshändelserna för Sveriges del uppkomna läget. Efter sammanträdet hölls konselj och därefter statsrådsberedning. Utrikesdepartementet har utfärdat följande kommuniké. I det läge som uppkommit genom det nu utbrutna kriget mellan Tyskland och Sovjetunionen kommer Sverige att orubbligt fullfölja sina strävanden att hävda sin självständighet och sitt oberoende och att hålla sig utanför krigiska konflikter. Det nya läget har emellertid ställt oss inför vissa särskilda frågor. Sålunda har såväl från finsk som tysk sida framställning gjorts om tillstånd att på svenska järnvägar från Norge till Finland överföra en till en division begränsad truppstyrka. Regeringen har efter riksdagens hörande medgivit att så får ske under för svensk suveränitet betryggande former. Såväl från finsk som tysk sida. Det är en lätt frisering av verkligheten. Men att nämna Finland först gör det naturligtvis lättare att få den svenska opinionen med sig. En till en division begränsad truppstyrka låter heller inte så farligt. Det är en begränsad styrka, bara en division, inte mer. Och riksdagen har hörts i saken. Men riksdagsmötet har bara varit en formsak. Beslutet har fattats långt dessförinnan. Per Albin Hansson, statsminister och socialdemokratisk partiledare har hanterat ett svårt utrikespolitiskt dilemma med hårda nypor.
och föga respekt för en djupare mening demokratisk beslutsprocess. Jag vill ha en god dag.